Gör er redo för meningen som ni aldrig trodde att ni skulle få höra. Kor som går på potta. Ja, ni ser rätt. Det är några tyska forskare som har lyckats lära 11 kalvar att kissa i en kopotta. Det är det här lilla båset som är pottan och som samlar ihop allt kiss. Vi ringde upp en svensk koforskare. Miljön påverkas på olika sätt av kokiss. Dels så kan det bidra till något man kallar för övergödning i naturen. Det kan också bidra till att det bildas lustgas som är en av växthusgaserna som påverkar klimatet. Redan idag brukar kobajs och kiss skrapas ihop i laggårdar för att sedan användas som gödsel på åkrar. Men gasen ammoniak som bildas av kokiss kan lätt sticka iväg i luften. Och då kan kopottan ha en poäng. Fördelen skulle kunna vara att man har lite bättre kontroll på det som kommer ut ifrån korna. Forskarna lärde kalvarna att kissa på kopottan genom att belöna dem. Först fick kalvarna käka en smaskig kräm varje gång de kissade. Sen fick de bara belöningen när de kissade på pottan. Men om kalvarna inte förstod och kissade på fel ställe, ja, då sprutades det vatten på dem. Det är en väldigt rolig idé och alla sätt som vi kan fånga upp de här näringsämnena så att de inte sticker iväg ifrån oss är ju bra. Sen att träna kor för att de ska göra det här och gå på pottan, det tar ju väldigt mycket tid för lantbrukarna. Men kan man hitta på ett smart sätt som gör att korna lär sig det här väldigt snabbt? Ja, varför inte?